Hej allihopa, nu tar vi tillbaka en ny video, en ny promenadvideo igen. En vlogg, en vårkvällspromenad lite. Ja, så kan det vara. Ja, och idag har det regnat en hel del. Suttit inne hela dagen för att det inte finns något att göra ute. Nej, men ja, nu har jag chansen att vara ute. Ska man aldrig få vara ute? Ska det regna hela tiden? Det inte känns så kul. Nej. Ja, skönt att komma ut. Det är alltid skönt. Nej, det ska komma ut. Ja, vi är fotbollsplanen igen. Så kan det vara. Ja. Ja, det är skönt att komma ut. Och få njuta av friska luften. Ja, så kan det vara. Ja. Ja, men mina skor jag på mig nu är inte så hållbara för blötas pölar och sånt. När jag får läcka in vatten. Ja, jag kan visa en grushög. Ja, så kan det vara. Ja, så där. Kan det se ut ungefär. Men den här videon uppe nu på tisdag. Då är det en dag kvar tills vi ska glosa i skolan. Jag kan berätta en sak jag gjort med ett glosa efter att jag har faktiskt gömt den. Men man ska aldrig göra det. Nej, det är ganska dumt. Tänk sen när det behövs. Jag bara gillar inte glosor. Nej, det är ingenting för mig. Nej, det är skönt. Det är skönt. Fint ute. Ja, så kan det vara. Ja. Och blött på marken. Så kan det vara också. Ja. Skönt att komma ut. Ja, så kan det vara. Det är fortsatt hit. Så kan det vara också. Ja. Promenad. Klockan är ungefär 7:30. Kan visa. Så visa lite. Så kan det vara också. Ja. Jag är lite seg just nu. Det är bara 6 hela skolveckor kvar när jag gör det här. När jag gör den här videon så är det bara 6 skolveckor kvar. Men det är 5 veckor och några dagar när jag gör den här. Yes, så kan det vara också. Ja, musik. Och så guys, jag vet inte om det var musik eller om det var något annat. Men jag kan visa. Så här ser det ut ungefär. Ja, lite hus. Yes, så får du vara. Och nu kliar lite. Ja, så. Yes, så kan det vara. Ja, det blåser lite men... Det är skönt. Och de här banden är lite ojämn här. Jag på jackan. Ja. Så kan också vara. Ja. Det är så här man känner. Ja, lite gula floffer. Ja, så kan det vara också. Ja. Fint. En vårkvällspromenad. Så kan det vara. Inga ute. Helt själv. Herregud, helt tomt. Herre min skapare, vad tomt det är. Ja, så kan det vara också. Ja, så får det vara. Ja. Ja. Det är fint. Det är bara lite seg. Ja, för nu är det snart sommarlov också. Skönt. Yes. Ja, men då får jag tacka för att ni har tittat på videon. Gilla, kommentera och prenumerera sig på Ringklaren. Dela så missar ni alla nästa video. Hej då!